Jippi, nu är en burre på i alla fall. Jippi, äntligen. Tappan, nej. Den är med. Den är med. Oj, det var en ganska fin burre ändå. Absolut. Oj, det var en fin. Oj, nej, jävla helvete. Fan, tappa i. Ska jag ta mig av istället? Det var väl själva fan. Helvete.